Hej på er och välkomna till en ny video. Idag blir det faktiskt en matlagningsvideo. För att idag så tänkte jag att vi ska göra sushi hemma. Jag har aldrig gjort det innan. Jag pratade FaceTime med Ofelia hemdagen och då gjorde hon sushi. Och då blev jag så inspirerad och bara ja, det är klart jag måste prova det. Så det ska vi göra idag. Jag har köpt in massa ingredienser och kommer bara winga det här. För jag ska göra så gott jag kan, men jag vet inte hur det kommer gå. Jag ska börja med riset. För att det här kommer behöva blötläggas i vatten i cirka 20 minuter. Så då kan jag göra det medan jag börjar hacka upp ingredienser, liksom det som ska vara i rullarna. Och då står det så här att man ska skölja riset noga i kallt vatten. Blötlägg sedan riset i kallt vatten i cirka 20 minuter. Och sen när man ska koka det så tar man nytt vatten, 4 deciliter, och kokar på svag värme i cirka 15 minuter tills vattnet är absorberat. Då ska vi se, 3 deciliter ris står det. Och detta ska räcka till 4-5 rullar, eller cirka 30 bitar. Jag har en kastrull. Här har vi 1 deciliter. 2. 3, okej, det här kommer bli mycket ris. Skölj riset, så man ska ju skölja det här några gånger. Tills att vattnet är liksom klart. Fast grejen är att här så står det ju inte det. Det står ju bara skölj riset noga i kallt vatten. Och det är ju en definitionsfråga. Ni ser här att vattnet blir liksom grumligt. Så, har vi mer. Ja, nu börjar det bli lite klarare. Och nu tänker jag då att vi fyller upp så att det kan stå i 20 minuter. Nu får den stå och chilla där, jag ska sätta en timer. Vi ska ju ha laxen. Men då kan vi ha inne den i fryern medan vattnet eller riset kokar sen. Jo. Så i våra rullar så ska vi kommer göra det alltså ganska enkelt. Så vi ska ha gurka i. Vi ska ha färskost, vi ska laga lax i airfryern, och sen avokado. Och sen har vi köpt soja, vi har chili mayo. Hur vill vi ha gurkorna? För att jag har sett, alltså folk har liksom skärt dem lite olika. Vissa gör så här tunna strimlar och lägger flera liksom strimlor. Men jag vet att när jag äter sushi så är det mer att de har skärt dem i stavar, ni vet, som är lite tjockare. Så lägger man liksom en stav. Jag tror att jag vill göra så faktiskt. Jag skurit gurkstavar och jag har skurit upp 2 stycken avokados. Det kan vara så att det är lite mycket. Vi får se. Du får jättegärna komma och ta ner airfryern. Perfekt. Jag undrar hur länge laxen behöver vara inne. För sen när liksom laxen ska i... Jag vet inte, hur lägger man i den i sushi? Jag vet inte, man försöker göra det som en länge. Det är ju kanske lättare att få bort laxen från skinnet när den är lagad. Ja, det kommer definitivt vara. Ja, ska vi göra så då? Vi kan väl börja med åtminstone att vi skär upp den här. Nu! Så. Då har riset är klart här nu. Ska vi hälla av. Och nu så ska vi ta 4 stycken deciliter mått. Nytt vatten. 1. Så ska vi ställa den på plattan. Jag sätter på hög värme först bara så att vattnet kokar upp. Men så fort jag börjar koka så kommer jag vrida ner. Så att den får koka på svag värme då. Alltså riset ska ju också svalna av lite. Det ska inte vara kokhett när man lägger på det. Samma tänker jag med laxen.
Så att det är redan lagat så att det hinner liksom svalna av. Så jag tänker ju nästan att strax så kommer jag sätta igång airfryen. Så att den kan värma upp sig och sen så stoppa in laxen. Eller vad säger ni? Vi är ute på djupt vatten. Sen så står det också att när vattnet är klart så ska man låta riset svalna till rumstemperatur. Atcho. Nej, prosit säger man. Atcho! Sen ska man under tiden, ja alltså efter riset är klart då, blanda salt, socker och risvinäger. Och då ska man blanda den här blandningen med riset innan man börjar göra sina rullar. Och då har jag ju köpt det här sushi-vinäger. Fast det känns, ska man sätta på timern på riset innan det ska börja koka? För då är det ju inte att koka. Jag övertänker så mycket sånt här. Jag, alltså jag går verkligen in så här i minsta detalj. Vad betyder detta? Ska den in. Ja. Riset har börjat... Oj, nu glömde jag att vi skulle sänka värmen. Ja, nu kokar det över. Nu kommer jag lyfta plocket lite här för att annars så kokar det över. Jag kan inte göra flera saker samtidigt. That's my issue in life. Yes. Yes, very. Jag ska ta fram en liten... Sen en liten gullig skål. Då har vi socker och salt. Vi ska ha 2 matskedar risvinäger. Okej, nu gjorde jag detta i lite fel ordning för nu är matskeden blöt. Så ska vi in med socker och grejer. 2 matskedar socker. 1, 2. Salt. 1/2 tesked. Okej, nu blandar vi runt det här lite då, eller vad ska man göra? Ja, vi blandar lite. La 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 la. Nu har timern gått. Ja, för riset är det ju. Mm. Jag kopplar inte ens. Okej, nu får du smaka. Jag är en sån, jag provsmakar ingenting. Aldrig när vi lagar mat. Det får alltid Carl göra. För jag blir så ledsen när konsistensen inte är som den ska. Är det godkänt? Ja. Då ska vi hälla i det i den här, tänker jag, så att jag får svalna. Nu är laxen klar. Ja, nu. Ja. Vi sätter faktiskt svarnat väldigt fort. Så jag tänker att vi häller i detta. Och se vart det för oss. Nu behöver jag bara någonting att röra runt den här skutan med. Okej, nu tänker jag att jag ska skära upp laxen. Ja. Smutt. Kolla på det där. Nu ska vi se om vi kan skära det här på något vis. Oj, det här går ju inte alls. Så det här kommer bara bli röra. Vi får nästan lägga det som en röra. För kolla, det går liksom inte att skära. Nu tänker jag att jag ska plasta in skärbrädan. Vi har ingen sån här, vad heter det, matta, sushi-matta. Men Ofelia hade inte det heller. För hon hittade inte heller det i butik. Och det gick jättebra ändå. Så jag tänker att då jag lyssnar på henne och litar på henne. Så jag tänker bara att vi gör lite så här bara så att det inte fastnar. Så någonting. Jag ska även ta fram lite vatten i en liten skål så att man försluter själva rullen. Aj gud, jag blir lite nervös nu när vi ska rulla. Här har vi en. Man ska breda ut sushiris som täcker 2/3 av arket. Lämna ena kanten fri från ris så att det går att försluta rullen. Så ser det ut. Sen så ska man lägga i fyllningen nära mitten. Till exempel gurka, avokado och lax. Ja, det är precis det vi ska ha. Så där. Och försluter med lite vatten då på den sista kanten där. Hur var det man skulle lägga nu? 2/3. Först lite färskost här i mitten. Ska gurkan på. Så. Avokado. Och sen ska vi ha på lax. Gud, hur ska man lägga detta? Så. Så någonting. Det ser väl fint ut. Nu så ska jag börja rulla det här, Carl. Mm. Och då när jag har kommit en bit så kommer du behöva lägga, ta lite på fingrarna och lägga här så att jag kan försluta rullen. Mm.
Och där har vi första. Den ser lite lös ut. Alla rullarna. Och nu är det dags att börja skära upp. Okej, de här sidobitarna är ju inte jättemycket att ha. Men... nu börjar det bli dags för taste test. Så jag ska börja med att hälla upp lite soja. Chili mayo. Nu har vi inte skurit upp alla här. Men vi har lagt upp, här har vi Karls fina uppläggning. Här har vi min fina uppläggning. Här har vi alltså slutresultatet. Gud, vad långa de här var. De var jättesvårhanterliga, det här kommer inte jag klara av. Mm. Mm, det var gott. Det är skitbra. Mm. Men gud, alltså att jag har gjort det här, Karl. Alltså jag är din egna sushi-restaurang nu. Ja. Okej, jag vill prova en med lite chili mayo i också. Du, alltså den här kombinationen var verkligen 10 av 10. Det här är liksom det jag vill beställa när jag är på en sushi-restaurang. Det där är inte okej, dubbeldippa chili mayo. Så. Mm. Det är nöjd alltså. Mm, det var gott. Jag fortsätter äta den. Mm. Det här löste vi ju bra. Det var inte så svårt, tyckte inte jag. Det var ganska enkelt. Det var väl lite pill kanske, men lite något. Pilligt, men jag gillar att vara pillig. Ja. Och alltså, vi har så mycket sushi nu. Vi har ju 3 stycken rullar här. Och vi har det som jag har lagt upp som är 2 rullar. Så att vi har att äta, så att säga. Och det är ju fredag idag. Fredagsmys. Nu ska vi sätta oss och kolla på någonting. Käka. Om ni tyckte att det var kul att kolla på den här videon, ta supergärna och tryck en tumme upp. Och kommentera, har ni gjort sushi hemma innan? Hur gick det? Och har ni någon bra kombination som jag borde testa någon gång? För det här kommer vi ju göra igen. Jag vill ha rålax. Du vill ha rålax? Mm. Mm. Då får vi köpa sån sashimi-lax till det. Och så, vi kan ju göra sån här nigiri också. Det här är ju maki. Mm. Ah, ja. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Hejdå!